kuussekrano. Så jag har gjort ett mindset shift de senaste åren. Och detta skiftet i mindset har öppnat upp möjligheterna för framgång på ett sätt som jag aldrig hade kunnat få tidigare. Det här mindset-skiftet är inte en garanti på framgång. För att det finns ingen garanti. Det finns liksom ingenting man kan säga, ja men gör det här så är det garanterat. Men en sak är säker. Om jag inte hade gjort detta mindset-skiftet så hade det varit garanterat att jag inte hade kunnat få den framgången. Alltså det hade liksom inte ens varit möjligt. Och detta är någonting som jag jobbat på, så att det är inte så att jag... Det är inte nödvändigtvis så att poletten bara trillade ner och så fattade jag detta. Och även om det var så, så är det ett beteende man måste ändra på, så det tar tid oavsett. Men i alla fall, när jag var yngre, om vi säger att jag såg någon som var bättre än mig på någonting. Till exempel, jag minns att detta var ett tillfälle, jag tror jag gick i typ tvåan eller trean på lågstadiet. Och jag gillade att rita. Och jag var hyfsat duktig på att rita, tyckte jag själv då. Alltså för min del, jag tyckte jag var helt okej. Och sen såg jag en kille som var ett år yngre än mig. Och han ritade. Och jag bara såg hans bild. Och hans bild var typ objektivt mycket bättre än min. Och hela min värld bara fucking gick i sönder. Alltså det förstörde mig att se att den pojken var så mycket bättre än mig på att rita. Han fick det att se lätt ut och han var ett år yngre än mig. Och... Det krossade mig. Det var fruktansvärt. Och jag visste inte riktigt vad det handlade om. Vad grejen var. Varför det var så och så vidare. Men garanterat så hittade jag bara en ursäkt. Att, ja, men, det var som att jag ville separera mig från det. Det var som att... Ja, men det är ingenting jag kan göra någonting åt. Eller ja, han är en naturbegåvning. Eller du vet, jag bara separerade mig från det. Att... Det hade inte med mig att göra på något sätt, utan det var någonting med honom. Senare så fick jag reda på att, ja, men att rita var hans största intresse, den killen. Medan för min del så tror jag inte ens att rita var typ topp tre. Alltså att det var liksom mycket längre ner. Och sanningen var att den killen ritade varje dag. Mycket. Jag ritade ibland när jag kände för det. Men ändå så hade tagit sån jäkla smäll på egot för mig. Och jag hade direkt letat efter en orsak, en anledning, en ursäkt, om jag ska vara helt ärlig, till varför det var så. Och samma sak var det liksom som, om jag ville ha någonting, om vi säger att jag ville bli bättre på någonting och det fanns andra som var bättre än mig, så skulle jag alltid hitta en ursäkt så jag kunde separera mig själv, så att jag kunde skydda mitt ego. Så att det var liksom aldrig någonting som jag hade gjort, det var aldrig någonting som var mitt fel, utan det var alltid att den andra personen var en naturbegåvning, eller den andra personen hade fått den där hjälpen, eller den andra personen hade mer pengar och kunde köpa bättre verktyg. Det var alltid någonting som gjorde så att jag kunde separera mig själv från det hela, skona mitt ego och dessutom komma fram till att jag är maktlös. Jag kan inte göra någonting, jag tar mitt pekfinger och pekar bort från mig. Alltså dit man pekar, dit ger man makten. Så pekar jag på någon annan och säger att det har med någon annan att göra, då är det där makten hamnar. Men om jag istället pekar på mig själv och säger att ja, men det är mitt fel eller det är någonting jag kan göra bättre, då ger jag makten till mig själv. Och det kommer göra betydligt mycket mer ont för egot. Men i alla fall, typ om vi säger att man vill ha pengar. Och så ser man andra som har pengar. Men man vill inte riktigt erkänna att man vill ha pengar. Man vill ha pengar, man hade jättegärna liksom köpt lite finare saker. Man hade gärna liksom ätit ute lite oftare. Man hade gärna haft en lite bättre bil. Man hade gärna bara haft allting lite bättre. Men man faller ändå tillbaka till det där. Ja, men det handlar inte om pengar. Allting handlar inte om pengar. Och det är egentligen bara en ursäkt att skona egot. Och så ser man någon annan som har mycket pengar. Och man säger, ja men allting för den personen handlar bara om pengar. Återigen, du pekar bort. Du tar pekfingret och pekar bort från dig själv. Och ger makten till någon annan istället för dig själv. Så jag insåg det. Och jag tänkte att, ja men om jag ser någon... Varför ska jag leta efter någon anledning till varför den personen kan göra det och inte jag? Varför ska jag inte leta efter vad gör den personen egentligen? Och hur kan jag göra det jag med? Så till exempel då,
Om jag tränar med mellantunga vikter och jag lyckas bygga muskler på det sättet, och man tror tidigare att man måste lyfta tunga vikter för att bygga muskler. Det är en jävla ambulans någonstans. Jag ska vara försiktig nu så att jag inte... Oh jävlar, där kommer den. I alla fall, om man kan acceptera att egot får en jävla smäll och det svider lite grann, men man istället kan titta på hur kan jag ta och lära mig från detta. Till exempel, om man ser mig lyfta mellantunga vikter och det ser ut som att jag inte ens anstränger mig i gymmet, och det ser ut som att jag inte ens tar det till failure, eller det ser ut som att jag bara chillar och ändå får jag muskler. Ska man då peka fingret och säga, ja men det är genetik och droger, det är alltid genetik och droger, eller hur, inom fitness liksom. Någon anklagar mig, tekniskt sett så är det kul, för tekniskt sett så anklagar de mig för att ha bra genetik och ta droger, eller hur? Och ska, det de gör då, det är att de tar sitt pekfinger och pekar bort från sig själva och på någon annan, på mig då, och säger att det där går inte för mig, jag kan inte göra det. Istället för att säga, ja men vad är det han gör med de lättare vikterna? Hur kommer det sig att han kan bygga muskler med lättare vikter? Och att leta efter svaret som man själv kan ta och applicera på sig själv, öppna upp möjligheten till framgång som man inte kan få ifall man använder pekfingret och pekar på någon annan. Eller ifall man ska hitta anledning varför det funkar för någon annan men det funkar inte för mig. Så när jag var liten då hittade jag en ursäkt till varför jag inte kunde göra det, någon annan kunde göra det. Framförallt för att då blev jag maktlös och dessutom så kunde jag fortsätta chilla. Jag behövde inte göra någonting, jag kunde bara chilla liksom. Ja men för att det var ändå inte i min makt. Därför ska jag bara chilla, jag behöver inte anstränga mig. Vilket jag menar, om jag ska vara helt ärlig nu, jag säger det rakt ut. Alltså det är en fucking nollas mentalitet. Det är en förlorare mentalitet. Det är liksom, man kommer ingen vart på det. I alla fall. För typ ett år sedan så gjorde jag YouTube-videos varje dag. Så jag hade precis bestämt mig för att nu ska jag köra YouTube-videos varje dag. Och en video tog en hel dag för mig. Jag började på morgonen, jag kom på idéer, sen skulle jag komma på hur jag skulle genomföra idén, sen skulle jag skriva manus till första minuten så att det skulle vara underhållande, så att man skulle fortsätta titta. Sen skulle jag komma på alla kameravinklar så jag skulle spela in det så att det skulle se proffsigt ut. Och sen skulle jag sitta en hel dag och mixa det, och sen skulle jag hitta den bästa thumbnailen och den bästa titeln, och jag skulle liksom få ihop allting så att det blev så sjukt jäkla perfekt. Och den stora stressen låg egentligen i att det skulle vara kreativt. Jag skulle varje dag ha en ny idé, ett nytt koncept. Varje dag skulle jag liksom ha en helt ny... Alltså varje video där dag för dag var olika. Och det tog jävligt mycket energi. Och sen så såg jag Sam Sulek. Jag tänkte, vänta, han gör samma skit varje dag. Och det är så jävla mycket lättare än det jag gör. Han bara sätter upp kameran i bilen. Och sen så filmar han när han tränar och han pratar lite grann om vad han håller på med. Och först och främst är det som att, ja men, instinkten då från när man var liten hade varit att säga, ja men det funkar bara för honom. Eller han hade tur. Eller det finns hur många andra precis som honom som helst som gör det och misslyckas. Vilket jag menar det självklart finns också, eller hur? Men varför titta på det istället för att titta på, okej, varför funkar det? Varför har Sam Suleks modell när han sätter upp kameran i bilen och sen pratar på gymmet när han tränar? Varför funkar det? Så att jag hade lärt mig den här principen att koppla bort egot och kolla på andra som är duktiga och försöka lära mig hur kan jag applicera det på mig själv, gjorde så att jag faktiskt direkt kollade på Sam Sulek och tänkte, hur funkar detta? Varför funkar det? Och jag lovar, det kommer alltid finnas någon som bara, du är en Sam Sulek-kopia. Okej, okay, så först och främst, jag sätter upp kameran i bilen så här. Jag hade lika bra kunnat sitta hemma vid matbordet och ha kameran framför mig, eller hur? Det är liksom... Jag filmar i gymmet när jag tränar. Jag bara, ja men det gör ju alla liksom. Det man tar egentligen... Man kopierar inte Sam Sulek, eller jag kopierar inte Sam Sulek genom att typ försöka sno hans personlighet. Eller försöka lyfta vikterna på samma sätt som honom. Utan det enda jag har gjort är att jag har tagit modellen att jag sätter upp kameran i bilen och sen så filmar jag mitt träningspass. Men jag fick ändå sitta och klura ett tag. Varför funkar det? Hur funkar det? Hur får han skiten att funka? Jag la ner mycket mer effort än vad han gjorde och han lyckades bättre än mig ändå. Och istället för att bara säga att ja, men det är bara för att han är så och det är bara för att han är så och det är bara för att han är så. Istället för att ha den där förlorarmentaliteten som tar bort all makt från mig själv och ger det till någon annan. Varför inte bara titta på vad kan jag göra? Hur kan jag lära mig av detta? Och samma sak också att ja, men om jag nu vill... Vad jag än vill göra, titta på de som är framgångsrika
låt egot ta en jävla smäll, låt det svida lite grann och sen säg okej, men jag kanske inte gillar att jag tycker att han har en, jag gillar inte hans personlighet, eller jag gillar inte hur han ser ut, eller jag gillar inte det han sa där, jag gillar inte hans åsikt om det, jag gillar inte det, men allt det där är fan skitsamma. Varför ska jag haka upp mig på det jag inte gillar med personen? Men personen är riktigt jävla duktig på någonting, har lyckats med någonting. Varför ska jag då titta på det dåliga som inte ens bryr mig om? Varför inte titta på det han gör bra? Och försöka förstå hur det funkar och applicera det på mig själv. Så att jag kan lära mig. Och det där jag vet om att folk blir lite så här snea. För jag kan till exempel, jag sa till exempel i en video för länge sedan. Att Grant Cardones 10x rule har förbättrat mitt liv. Och det har förändrat mitt liv, vilket den har. Den har förändrat mitt liv totalt. Så jag läste den för typ, vad blir det? 1,5, 2 år sedan. Och då skrev någon i kommentarerna. Ja, men Grant Cardone är en scam artist. Han har skammat massa människor på pengar. Och det första jag tänker är, ja fan bryr jag mig om det. Jag är här för att lära mig det bra för honom. Jag är här för att lära mig det positiva om honom. Jag är här för att hämta allt det bästa jag kan från den personen vi har hämtat. Men varför ska jag titta på det han gör dåligt? Jag vill ändå inte lära mig det han gör dåligt. Jag vill inte lära mig scamma andra. Jag vill inte lära mig det. Varför ska jag titta på det? Nej, jag tittar på det han gör bra så jag kan lära mig det han gör bra. Men jag hade aldrig tittat på Grant Cardones gymvideos för att hämta gymtips från honom, till exempel. Och det där jag säger att alltså, folk snear lite grann, när, eller blir provocerade. Men om jag säger till exempel så här, att jag kan lära mig av Genghis Khan. Alltså en objektivt, pretty much objektivt ond människa. Jag kan lära mig av honom. Jag behöver inte lära mig ondskan av honom. Men han var ju ändå, någonstans måste man ju ändå acceptera att han var en av världens mäktigaste människor någonsin. Och han har haft störst impact på mänskligheten. Och jag tror att han gjorde det och att det var någon typ av slump eller det var någon typ av tur. Vad fan är det för någon arrogans? Han var uppenbarligen, han hade uppenbarligen någonting bakom pannan. Så att koppla bort egot och att försöka acceptera det, ja men det är svid lite grann, men att försöka lära sig. Det är ett mindset-skift som jag har gjort som har förändrat allting. För nu kan jag lära mig av vem som helst. Även om jag gillar personen eller om jag ogillar personen. Och att acceptera att ja, men ifall den personen är bättre än mig på någonting, då är den personen bättre än mig på det. Det kan hända att jag har mer talang än den personen. Det kan hända att jag har mer potential än den personen. Men just nu så är den personen bättre än mig och jag kan lära mig av det. Oh, ursäkta mig. Och det är frukosten. I alla fall, idag så är det axlar och armar. Och jag har kört så att jag kör inte vanliga pushpass för att både bröst, axlar och armar, alltså alla de tre in i ett och samma pass. För mig, det är lite för mycket. Det är kvaliteten på den sista muskeln jag tränar är inte lika hög som på det jag gör i början och därför så har jag delat upp det. Och dessutom så är det fördelaktigt för mig för att min rygg och mina ben är bättre eller mer naturligt begåvade än vad mitt bröst och mina armar är. Och därför så ger jag hellre lite mer specifik uppmärksamhet på bröst, armar och axlar. Mina axlar är nog rätt schyssta också. Men ändå, jag delar hellre upp det faktiskt och fokuserar lite mer specifikt liksom. Så det är axlar och armar idag. Och jag ska även börja med att pumpa upp bröstet. Så att jag tränade bröst igår. Och nu vill jag bara så här smälla in en massa blod i det. Så att det är egentligen nästan en recovery-grej. Men jag vill köra ett enda sätt, ett högreppsätt och bara trycka in blod i bröstet. Och det ska vara så högt reppsätt att vikten i början är så lätt att jag behöver inte värma upp. Så att jag tänker liksom gå in kall och göra detta sättet. Bara för att så här, spruta, forsa in blod i bröstet. Och fylla upp bröstet så mycket som möjligt bara med blod. Med ett enda sätt så att det blir ett sånt där, det är sånt smärtsamt sätt. För att jag menar, att göra 30-40 reps till failure är ju på en helt annan nivå än att göra 5 reps till failure. Så att, men det blir bara ett sätt och tanken är liksom att trycka in blod i muskeln med lite aminosyror. Alltså proteinpulvret från frukosten då. Trycka in det in i bröstmuskeln. Och därefter så går jag över på axlar och sen så kör jag armar sist. Och det blir relativt låg volym idag. Alltså det där med låg volym, det är också hur man ser på det. För att vissa säger att ja, men om du kör 20 reps per set då blir det hög volym. Så jag förstår det argumentet också. När jag säger låg volym, då menar jag antal set. Så det blir inte så många set idag, men varje set kommer nog ha rätt många reps.
Ja, men vi går in och kör. Jag ska visa vad jag satt upp första övningen för bröstet. Så detta är ju den trendiga kabelsetupen. Så en bänk, kablar. Det är ju idén varför man satt upp bänken här i mitten. Det är för att man måste ha en motkraft så att man inte behöver hålla emot med fötterna och luta sig framåt jättemycket. Utan istället så sitter man så här med en bänk. Så det tar liksom emot i ryggen så här. Så jag tycker det är lite komiskt vet, att folk måste alltid ha så jäkla tunga vikter och då glider bänken och hela setupen blir bara jobbig. Det är min observation i alla fall att hela den här setupen blir skitjobbig så fort man ska ta tyngre vikt. Men nu tar jag inte tyngvikt utan nu kör jag lätta vikter. Upp med bröstet och bak med skulderbladen. Okej, så väldigt lätt vikt. Varje rep måste ha en squeeze. Om jag gör en rep utan squeeze, då är syftet borta. Det är helt meningslöst. Så minst 30 reps, men squeeza så långt det bara går. Oh. Nice, träningsverk i bröstet. Från igår måste jag säga. Fem. Sex, det här kommer vi behöva snabbspola. Oh shit. Det där var painful. Det var nice. Jag tappade räkningen, jag ska inte ljuga. Jag tappade räkningen. Men det måste ha varit minst 50 reps. Alltså minst. Jag tappade räkningen vid typ 25. Kanske där någonstans. Och sen så gjorde jag förmodligen dubbelt så mycket. Eller minst dubbelt så mycket därefter. Det var så här. Varje rep. Oh, jävlar, bara spänner nu. Varje rep. Tydlig jäkla kontraktion. Nice. Okej, då går vi upp på axlar. Kommer börja med en axelpress. Denna Gymleko axelpressen är helt suverän. Det finns bara ett fel. Det finns bara ett problem med den. Den är inte tillräckligt tung. Så jag har maxat magasin nu. Och jag vet inte hur många reps det kommer bli, det får vi se. Men man vill aldrig kunna maxa en maskin. Utan man vill alltid att det ska finnas potential för att kunna ta tyngre vikter och höja vidare. Så att man kan göra progressive overload helt enkelt. Och den här maskinen måste jag maxa, tyvärr. Så det är lite synd, men jag ska nog få in ett jävligt bra sätt oavsett. Principen är bara att jag kan inte lägga in den i min typ rutin och bygga upp styrkan i den. Sen så är det inte riktigt så jag tränar längre i att jag försöker bokstavligt talat bygga upp styrkan i övningar. Utan för mig är det mer att ja, men jag tränar och sen så kommer styrkan till mig. Jag blir starkare som en konsekvens av att jag tränar. Men jag jagar inte styrkan. Men det är ändå gött om man liksom har möjligheten att höja. I alla fall, Gymhouse här i Staffanstorp ska få in... Jag tror det heter pinloads. Alltså de stoppar liksom den pinnen när man stoppar in, vet, när man laddar vikten. Att man kan liksom stoppa in den och sen lassa på tyngre vikt med hjälp av den. Så att de ska nog få in så att man kan belasta dessa tyngre. Men det har inte kommit in än. Men när det kommer in, då jävlar, då finns det flera maskiner här inne. Till exempel Gymleko och bröstpressen också. Som blir jävligt bra att kunna jobba med när man kan lassa på mer vikt. Kommer köra dropset här. Ja, kommer köra dropset här. Som sagt, vikten är tyngst nu så vi får se hur många reps jag har. Om jag har färre än 10 reps, då tar jag tillbaka det jag sa innan. Då gör det ingenting att den inte blir tyngre. Men har jag fler än 10 reps, då hade det faktiskt behövts tyngre vikt. Vi får se om man kan komma in i denna. Ja, okej, där. Nu kör vi. Ruff, ruff. Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton.
16. 17. En till. Och så droppar vi. Från 100 till 60. Jalla, jalla nu. Inte vila, mannen. Okej. Okay. 2. 3. 4. Åh. Fuck it, kör dropp till. Sista nu då. En till. Shit. Vad bra sätt. Det är fan allt som behövs. Ett sånt sätt för frontdelsen. Det är fan allt som behövs. Hämta andan nu. 18 reps tror jag det blev. Så maxat magasin. 18 reps. Och det var full range också. Eller, jo, men jag gick ner hela vägen i botten. Så behövs tyngre vikter. Ja, ja. Sidlyft i kabel nästa. Right. Så denna kabel. Jag gillar att köra snett framåt. Och inte helt rakt åt sidan. Jag är rätt så säker på att det är bättre. I allmänhet. Men för att jag inte pallar gå in i argument med någon. Så bara säger jag att jag gillar. Att köra den snett framåt så här. Jag kommer köra. Det är relativt lätt vikt här. Det jag upptäckt för min del, återigen för min del, är att om jag tar så tung vikt jag bara kan så blir det fett stelt. Alltså det blir en stel rörelse. Och jag gillar inte att lyfta stelt. Jag gillar det inte. Så jag tar en så tung vikt jag kan fast den rörelsen fortfarande är smooth, mjuk. En fin mjuk rörelse som är klockrent, kan placera vikten på muskeln med. Det kommer bli ungefär 20 reps. Jag siktar på 20, men sen ifall jag upptäcker att jag bara har 15, då har jag bara 15. Om jag upptäcker att jag har 25, då har jag 25. Principen är att det är hög reps och jag slutar inte förrän muskeln säger att jag måste sluta. Jag kommer köra först vänster, sen kommer jag köra höger direkt efteråt igen. Och sen går jag tillbaka till vänster igen direkt. Och sen höger direkt, så att man kan se det som ett enda sätt eftersom att det är nonstop. Men det kommer bli som två sätt på varje axel. Så på papper skulle jag sagt det som två sätt på varje axel. Men idén är att man vilar inte extra någonstans utan det går fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och att gå fram och tillbaka snabbt mellan sidorna är helt klart superior för pump. Så det är det jag kommer göra nu. Alltid början, hitta spänningen. Aldrig bara skicka iväg den, hitta spänningen direkt. Boom. Och när man har den, då boom, en. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okej, 15 till nu. 16, 17, 18, och nu känns det. 19, 20. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, kom igen nu. Perfekt. Lägg märke till constant tension, ingen paus någonstans. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, en tredjedel gjord, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 2 tredjedelar, 21, 2, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 9 en del. Åh, 30 reps var fan perfekt. Får se hur många det blir på andra. 2, 3, konstant. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 blev det bra. Okej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, kom igen nu. Alltså trycket nu i axlarna, känner direkt. Så som jag tränar med många reps, hög reps och lite vila. Det är inte så vanligt. I hypertrofigruppen då, alltså de som tränar för muskler. Så konsekvensen brukar bli att jag tränar mycket längre tid. Alltså ett av mina set brukar ta mycket längre tid än vad det brukar göra för till exempel träningspartners och sånt. Men det är time under pain. Och det är någonstans i slutet av dagen hur mycket arbete lägger man in. Hur mycket anstränger man sig. Och om axeln är i smärta dubbelt så lång tid. Mannen, det blir mer gains. Argumentera med handen, för ansiktet bryr sig inte. Nej, men om någon säger till mig att det inte spelar någon roll. För att det kanske inte finns en studie som backar det eller någonting. Vad man är kunde inte bryta mig mindre. Det går inte att argumentera med mig på den fronten. Och sen dessutom så går det inte att argumentera med mig för man har mindre muskler. Redan där så är det tufft. Nej, men lyssna, så här är det. Jag är alltid villig att lyssna ifall någon lägger argument mot mig. Och så vidare. Det är bara det att alla säger saker som andra har sagt tidigare. Så det man hör, det folk kommer att argumentera med, har man ju redan hört 20 gånger förut. Och jag tror det är därför jag har lite dåligt med tålamod och inte argumenterar med folk, för att jag har redan hört skiten förut. Om någon säger någonting nytt till mig och ger mig en ny vinkel eller nytt synsätt eller nytt perspektiv, jag tar det, jag lyssnar 100%. Och ibland till och med så kan folk få mig att ändra mig. Jag vill det. Om det finns ett bättre sätt, då vill jag ha det bättre sättet. Det är bara att det är väldigt få som faktiskt kommer med djupare förståelse och nya synvinklar på sätt. De flesta bara säger det de har hört andra säga. Oh, nu börjar pumpen komma. Vi går till lite fetare ljus och checkar axelpumpen. Jag har fortfarande ont i axeln från förra sättet jag körde för mittenhuvudet. Och det är fortfarande tryck och pump. Så nu så håller jag flexen. Jag flexar axeln när jag håller den bara. Och tvingar in mer blod i axeln. Tvinga blodet att stanna. Och detta gör ont. Det ska göra ont. Om det inte gör ont i axeln när man gör detta, då är det lite slöseri med tid. Men att bara hålla den här och bara tvinga axlarna att spänna sig när de gör ont som fan. Det är gains. Det är gains. Det är svårt att göra som nybörjare. För att man har inte lika hög nivå av mind muscle connection. Och man får inte lika pumpade muskler. För att man har inte lika mycket muskler att pumpa upp. Men man kan alltid försöka och man kan alltid öva. Så att när man sen har mer muskler så kommer man kunna göra det på next level. Boom. Så axelpumpen nu. Boom. Nice. Coconut delts. Okej, kör någonting för rear delta nu då. Bänken är på 45 grader. Hantlar. Relativt lätta. Bröstet på här. Och sen bara svinga utåt. Egentligen så simpelt. Bara svinga ut. Hålla hantlarna långt ifrån kroppen är målet. Har man mind muscle connection så är alla problem lösta. Kommer köra
2 set här med kort vila. Sikta på 20 reps på varje set. Nu så kommer jag inte att flytta kameran, stänga av den och sätta på den. För att jag ska ha så kort vila så att jag ska inte ens behöva göra det. Jag ska bara vara och köra. Så att just när det kommer till små muskler, till exempel rear delts, kort vila, hög reps, mind muscle connection. Där har vi det. Mannen, skriv det på min gravsten. Det är bara 15 reps på andra sättet. Men lika glad för det var jag. Boom. Checkar vi denna. Boom. Rear deltan. Separationen mellan rear deltan och triceps. Boom. Coconut, baby please. Knock knock. Who's there? Mr. Coconut baby. All right, så dags för armar. Och kommer köra ett superset här. Boom. Kommer köra ett superset. Big boy curls. Så lite framför så här. Squeeze. Och sen så kommer jag luta mig här mot denna bänken här. Och köra close grip pushes. Så basically, den här övningen är för lätt egentligen för att bara pressa. Så idén är att man verkligen måste squeeza triceps genom varje rep så här. Då kommer det verkligen göra susen. Men ifall man går in med ett nybörjar-mindset, när det bara handlar om att göra så många reps som möjligt, eller när det bara handlar om att bara visa hur stark man är, bara ta i allt vad man kan. Alltså att mindlessly ta i den övningen ska visa. Att mindlessly ta i när man gör denna. Helt meningslöst. Men istället så fokuserar vi på att handen färdas mot axeln och sen pressas upp. Så armen ska vika ihop sig och sen öppnas ut, boom, genom triceps. All right, let's go. 20 reps på varje. Tio, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Okej, 20 på den också. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, jäklar, 10, 11, 12, 14, 15. 16, 17, 18, 19 och den sista. Satan. Jäklar. Detta garanterat blir det tryck utav. Boom. Okej. Så 20 reps på varje.
squeeze, fokus på squeezen. Alltså det, om man bara lyfter vikten, då är det helt meningslöst. Då måste man ha tyngre vikter. Och ja, man kan bygga muskler med tunga vikter utan att squeeze och bara lyfta. Men varför ska man göra det på ett korkat sätt när man kan göra det på ett smart sätt? I alla fall. Tre sådana här supersätt. Rätt kort vila. Ska visa hur lång vilan är. Ska visa exakt hur lång vilan är. Dit. Så. Okej. Okay. Sen nummer två. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Elva. 13. 14. 15. 16. 17. 18. Okej. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, en till. Oh shit. Okej. Flyttar vi kameran för ett sista set. Vilken vinkel får vi nu? Denna vinkeln. Sista nu. Lite extra kort vila. Bara för att se till så att vi garanterat no failure. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. 10. Ja, det var inte 20. Ja, det var inte 20 där på den sista. Oh, let's mire the pump. Nice. Tack så mycket för att du har tittat på det dagliga stålet. Detta var dagens pass. Vi syns imorgon.